Hej och välkommen till Växthåg och lägenhet. Jag heter Malén och jag brukar varje månad göra en video som visar hur växterna i min lägenhet mår och hur de har växt och så. Och jag tror jag hoppar över den här månaden för det har varit så mycket med balkongerna. Jag håller på att rensa och röja de inför inglasning. Jag hade ju 14 balkonglådor på varje balkong. Så det blir ju 28 stycken som jag har fått tömma. Och jag hade sådana här tvåvåningsbalkonglådor. Så att det har varit väldigt mycket. Och sen har jag fått bryta upp ett trädgolv på balkongerna. Och jag ska ta ner ett hönsnät också. Så det har varit så väldigt mycket. Men jag kanske filmar lite granna de växter som ser okej ut. För det är en enda röra här. Men jag tar lite granna då. Vi får se vad det blir av den här videon i alla fall. Jag börjar med projektet grovsopskastning och balkongröjningen. Jag ska kika på det. På väg ut till balkong som ska glasas in. Det här är morgonsol då. Och här har jag ju brytit upp det här golvet. Och titta, här har fåglarna redan varit och suttit och bajsat på golvet. Allt det här ska kastas. Jag fick köpa en eldriven såg och fick hjälp att såga. Men sen igår kväll här så fick jag såga och göra det mindre bitar. För allt det här ska in i min lilla bil som ska fraktas till återvinningscentralen. Och här har jag brädor som ska kastas. Det är ju det här golvet som jag bryter upp. Och det var då överdrivet fast skruvat. För det var skruvat fast i de här ribborna. Jag fattar inte varför de gör det så vansinnigt överdrivet noga. Men så var det i alla fall. Sen har jag ju då ett hönsnät här som jag ska klättra upp idag och försöka ta ner. Och här ligger då en porten. Ja, och så jag har tänkt försöka göra det för jag har ju en steg jag kan klättra upp på. Så om jag nu ramlar ner här från fjärde våningen så vet ni vad som har hänt. Så här ser utsikten ut. Här har jag ju haft alltså balkonglådor, tvåvåningsbalkonglådor. Men det var den här balkongen i morgonsolsläge då som jag ska rensa undan då. Alokasia hörnan med lite blandning av St. Paula och lite det, jag hinner inte riktigt med allt som jag skulle vilja hinna med här, men det ska väl bli bättre sen här. Och det finns ju växter att köpa, nya växter ifall någon sort har dött, och jag misstänker nog att jag hinner rädda, om det är någon som håller på att dö här för mig så hinner jag nog rädda dem. Detta är, tror det eller ej, mitt köksbord belamrat. Men det ska jag faktiskt ta och göra ordning här på och rensa upp. Det är på gång. Planer, jag vet hur jag ska göra. Och den här trådbacken som egentligen ska vara kläder i, den ska jag faktiskt flytta och ha kläder i. Och växterna ska bort härifrån. Så nu det blir lite pyssel. Men de här, alltså, de här är ju, tycker jag, är väldigt fina och tyvärr hinner man ju inte se dem. Och då är det ju tur att man kan filma lite så här. Diskbänken som vanligt fylld med sticklingar och den här med Painted Lady som jag klippte ner. Och den ser jag har ju börjat få rötter så fint där då. Och här har jag ju Malai Gold som också har börjat få rötter väldigt fint där. Nu tar jag inte upp de här men filmar så här lite snabbt bara.
Nu är jag på väg genom min tvättstuga ut till balkong i väster. Och här har jag ju, som jag har filmat förut, det som är kvar av växtväggen. Tillsammans med all tvätt som hänger här då. Och aloe vera, jag tänker sätta ut den här också sen med tiden. Flytta ut den så den får stå ute på balkongen. Aloe vera ska ju också trivas ute på ståse. Sen fick jag besked om att Kristi korsblomma, passionsblomman, trivs jättebra ute. Så den har jag flyttat ut tillsammans med purpurvåffel. Den blir väldigt lila och fin under. Och här har jag ju dem. De här vet jag trivs jättebra ute. För de blir väldigt grova och fina. Jag hade ute förra sommaren då. Och det här är ju min balkong i västerläge då. Den här lilla söta damen gillar jag ju. Jag var ju så förtjust i den. Hon hoppade bara ner i vagnen och följde mig hem. Och den här jordgubbspelaren som, får vi se vad jag får nog ha kvar den, tror jag. Den tar ju inte så stor plats i och med att den är byggd på höjden. Så jag ska väl hitta på något spännande med den sen. Och den persikoträdet klippte jag, vattenskotten eller de nya skotten. Och jag tror att jag har klippt lite för mycket, men vad gör det? Ja, troligtvis måste jag offra det här trädet också nu när de ska göra stambyte här. Och jag ska ju flytta om grejer. Jag vet inte om jag kan ha... Det måste ju tömmas här också när de ska glasa in balkongen. Så, men det finns ju att köpa nya om man vill. Jag har ju i alla fall provat. Man lär sig ju väldigt mycket på när man försöker och provar sig fram. Jag kan ingenting egentligen om persikoträd, så jag håller ju på att lära mig. Och det är ju det som är så roligt då när det ger frukt så här. Jag har ju här i hörnet en porslinsblomma och den har hela sommaren gett blommor. Och på nätterna får ju jag gå ut och plocka bort dem och det är ganska jobbigt. När man var yngre då hade man små barn som väckte en på nätterna och nu har man växter som väcker en på nätterna för att de doftar så starkt. Det är väldigt god doft, men jag är lite doftallergisk och tål vissa dofter inte. Och den doft som jag inte riktigt klarar av, det irriterar mig. Så jag får gå upp på natten och plocka bort. Så här om natten var jag upp och tog leta rätt på en blomma som doftade. Här nere står ju den här... filmar jag ju mot ljuset så det blir väl inte så bra. Men den här som jag har planterat då. Ja, den lever i alla fall. Men jag känner att jag hinner inte med som jag skulle vilja alla växter och så. Men det får vara. Huvudsaken de överlever och att de har lite liv i sig så ska jag nog försöka fixa till dem sen. Här har jag också någonting som behöver planteras om för den har nog för konstigt. Det är nog någonting med jorden tror jag som inte är bra för den. För jag vattnar och den torkar upp och det blir bladen ser ut så i alla fall. Här har jag ju min lilla glädjespridare, de här Silver Dragon. Som håller också på att få, de blir lite längre. De var ju så kompakta och låga och fina tidigare, men jag märkte nu sen jag flyttade på dem att de har börjat bli lite, ja, inte rangliga, men lite längre och sådär. Växter förändras ju och det är ju därför jag tycker det är så bra att kunna filma och dokumentera och se tillbaks hur fina de var. Den här lampan står ju väldigt nära och den är ju inte så, jo den är också... blivit lång och ranglig. Silver Dragon har varit väldigt, väldigt fin. Alltså det är en växt som jag blir väldigt imponerad av. Att den håller sig så fin. De här Skin Dapsis som sitter och som klättrar på väggen och far här i vilt. De får också såna här tacosblad och jag tror att det krävs mer gödsel för dem och mer. Jag borde ta en titt på vad det handlar om.
det är nog inte bara övervattning eller för lite vatten, utan de behöver nog ha något mer. Man, som sagt, hinner ju inte allt. Här har jag ju då också hjärtan på tråd, jag har flyttat. Och den ena lever ju i alla fall. Den andra är inte så mycket med det. Det är ju den varierade sorten, men jag vill ju inte kasta den än i alla fall. Man vet ju inte, den kan ju hämta sig. Men nu kommer jag också till, den här är ju okej, men nu kommer jag till några som är riktiga rishögar som jag bör gå igenom och verkligen ta hand om ordentligt. Och det är de här. Ja, man gör det man hinner. Men inte alltid man hinner med allt. När det kommer in så mycket annat att göra. Men så fort balkongerna och det här blir klart, då ska jag hinna med lite mer, lite bättre. Svärmors tunga. Och där i hörnet står den där Peace Lily. Och bredvid fiolfikus som börjar få svarta blad. Naturligtvis händer det ju alltid något negativt. Oj, de här, ja. Här uppe har jag en del, de där är ju fina sticklingar som jag ska ta sen och föröka den här 12 apostlaliljan. För den, jag tycker om den, jag tycker väldigt mycket om den. 12 apostlaliljan, den fick jag av en på Facebook eller i en växtgrupp, en kvinna som hade. Nu filmar jag ju från fel håll av de här då, men de är ju väldigt... De här växer ju, lever, ska vattnas då när de är riktigt uttorkade, och det försöker jag låta dem torka upp ordentligt och så vattna sen. Några prayer plants, det som är kvar av dem. Den här har ju börjat växa till sig idag, gloriosum. Och det är ju trevligt, för jag klippte ju upp den i stambitar då. Och denna växt som jag klippte ner, och jag periodvis tycker jag den ser väldigt risig och medtagen ut. Men nu har den verkligen börjat växa igen, så jag måste lösa detta. Det blir ju en djungel av den här. Jag trodde inte att den var så. För att rätt vad det är så ser den väldigt risig och medtagen ut. Men så hämtar den sig. Och den kräver faktiskt att mycket vatten. Eller mycket vatten. Den får inte torka upp. Den gillar den inte. Sen är det ju de här nya. Hillo Beauty. Men alltså, jag hade inte tänkt gå runt här och filma mina växter. Nu förstår jag inte varför jag gör det. Man gör inte alltid det man tänker. Det blir oftast något helt annat när man börjar. Och sen hade ju jag pratat om att det här skulle vara klart till 1 augusti. Men det kommer ju aldrig att bli färdigt. När man jobbar med växter så blir... Det blir ju aldrig klart någonting, för det växer ju och rör på sig hela tiden. Och man möblerar om och man flyttar om och man planerar om. Här inne står ju de här aslaner då som har fått större plats att röra på sig. Och jag är lite imponerad att de... Jag tror jag ska försöka öppna växtskåpet det här, för det här har jag inte haft upp så ofta. Jag är faktiskt imponerad av aslan. Och här var det varmt. 24 grader. 90
Fuktigheten har ju stigit något enormt på grund av att jag börjar vattna mosspålarna. Fyllt på, så nu är de här mosspålarna fuktiga och jag fyller på här uppe med vatten. Och ni ser den här har ju också hämtat sig sen jag band upp den och började sköta mosspålarna. Tänk att jag inte kommer ihåg vad den heter. Brandy. Brandtiarum kanske. Och det här är ju en Melanochrysum. Jag köpte ju ett jättestort blad. Men det stora bladet är ju dött. Och sen hade jag gjort så jag hade två stammar. Den ena stammen dog. Men den här lever ju. Jag brukar ju... Titta här. Titta. Den växt över mosspålen så snabbt. Ja, vad ska jag göra? Klippa ner för den får ju inte... Jag har ju... Ja, det är ju så. Allt är det någon växt som tar över. Jag får flytta på det här då. Så de där två där nere får ta över hela växtskåpet. Ja, ja. Jag ser att de har fått så fin färg på... Den här har fått väldigt fin... Ja, det syns kanske inte på bild så bra. Jag tar ut den då. Titta. Aslani. Med sina... metallic färger. Det kanske... Jag får nog inte fram det på bilden så bra. Men. Och den här då som har fått svart här uppe. Cercestis mirabilis som jag inte vet vad jag gör för fel med. Jag har ställt upp den så de får droppa av i alla fall. Och här, titta. Det får jag ju... Det ser jag ju nu. Ett nytt blad på mexikanaren. Och sen har det ju frösått, men det är någon växt här som jag inte vet vad det är för planta. Det ser ju ut som en, vad heter det? Det ser ju ut som en tempelsköld. Nej, jag vet inte vad det är, men det är någon annan växt som har kommit med där. Och här har... Och fortfarande har jag inte fått tag på det här. Jag har sett ut en spaljé som jag kommer att sätta i taket här. Jag har ju köpt två gånger spaljéer som jag inte är riktigt nöjd med. Och nu har jag sett på plantagen har en perfekt spaljé som matchar den som jag kommer att sätta här mellan. Men då kan man ju knappt köra dit här i Örebro. Man kan ju kommer man in där så kommer man knappt ut. För det är så farlig utfart. Så jag tycker jag ska se om jag kan ta en hemleverans på den. Men det är på gång. Det. Planerna finns, idéerna finns. Och jag vet hur jag har beslut tagit hur jag ska göra. Men sen tar jag lite i taget. Och det är ett projekt. Ett livsprojekt, livslångt projekt. Den här är ju baksidan på den här. Så att det är ju inte, jag har ju inte vänt på växterna så de har kommer till sin fördel direkt. Jag hade inte tänkt göra den här videon men nu gjorde jag någon liknande här. Här har det kommit ett nytt blad ser jag. De här är ju så fina. Alltså det här är så spontant, det är inte, alltså det är ju aldrig arrangerat när jag gör någon video. Och här hänger mina kläder. Min andra hobby det är ju kläder, alltså jag älskar ju kläder. Så jag, kläder och växter, det uppfyller mitt liv nu, privatliv. Här har vi i alla fall, ska se om jag, min lilla glädjespridare bland alla... Kalatena. Det är ju den här mosaik. Och man vågar ju knappt vara glad över den. Så rätt vad det är så kanske det händer någonting. Men den är ju helt okej. Okay. Jag klippte ju ner den här. Spöket då. Vad heter den nu?
Philodendron Gloria. Oh, ja, spök. Den här får ju vita spökblad om den får. Så här kommer ju ett nytt blad då. Jag har ju klippt av, eller den gick ju av sig själv här då. Och sticklingarna har jag satt ner här. Och det är ju stora blad och stora sticklingar. Och de har ju fått rötter, alltså en del av dem, inte alla. Men de får ju som nya skott. Och här är också en tänk att när jag köpte för ett år sedan en sån här liten planta med två blad. Jag satt och grät av glädje för jag tyckte det var så roligt med de här skulle få vita spökblad. Jag är ju lite barnslig av mig så där. Tyckte det var lite roligt. Då, och sen har jag klippt ner och förökat så jag vet inte hur många planter av den här jag har nu. Och en del växter är jätte tacksamma. Det är lite olika. Den här White Visor, den har ju också växt något grymt som jag köpte bara ett blad från en privatperson. Och som sagt, jag filmar väldigt dåligt, men det här, den här har ju en grön stam och då heter den White Visor. Wizard. Och det här är ju White Knight då, för den har röd stam. Och den andra vita prinsessan, White Prinsessa, den har ju både röd och vit och grön stam. Oj. Ja, det här känns väldigt modigt av mig att jag håller på och filmar det här. Och de här som jag klippte bort, jag har ju klippt bort allt det här. Men det behövs klippas bort och jag sprayar med neem oil och såpa vatten. Jag tror jag övervattnar lite för mycket. Jag tror att det är det jag gör. De här tre olika sorterna. Den här ska ju vara varierad. Köpte ett blad men det kom så här. Den blev grön. Och den ena är grön och den andra är svart. Vattnas en gång i månaden. Samtidigt när jag betalar mina räkningar. Så brukar jag komma ihåg att man ska vattna den. Ja, här bland kläder och växter. Alltså, här bland kläder så hänger växter också. Det är som ett helt rum som har blivit en walk-in closet och en växt, en liten plantage. Men, jag blir väl en sån här minimalistisk med tiden så rensar jag ut och lever i kappsäck till slut. Man ledsnar ju på allt. Det är lite kul att vara lite sådär lite. Man är inte fast i något utan man kan göra lite hur man vill. Och här har jag ju då White Measure, Birken. Så jag hoppas inte jag säger fel. Men jag kom på att jag såg den här försäljs nu för en 250 eller 60 kronor. Och då var det en stam full med, den var jättetät alltså. Så många sticklingar. Jag såg det på, var det Blomsterlandet kanske jag såg det på. Och den var jätte tät och fylld alltså. Det var en sån, det var inte bara en sån stam utan det var mängder här. Men den hade samma namn, White Measure. Nej men 23 minuter. Jag får nog sluta nu. För jag tror att den bryter vid 24. Så jag tror att 24.03 bryter den nog. Det verkar så. Jag ska se vad som händer. Här. Nu tror jag den bryter kameran här. Jag hade ju inte